Ja, nu börjar jag fnissa redan, för nu blir det roligt i studion kan jag säga. De har gjort 2 tv-serier för SVT. De har ett pausunderhållning i Melodifestivalen. De har försökt göra en långfilm, men det gick inte riktigt, för de kunde inte helt enas om manuset. Men de har aldrig gjort någon liveshow. Nu är det dags. Vi har besök av Henrik Dorsin och Per Andersson, som tillsammans med resten av Grotesco-gänget ska ha premiär på sin nya revy 15 januari. Nu är det snart dags. Tillbaka till rötterna. God morgon på er. God morgon. God morgon, god morgon. Jag måste säga att jag uppskattar att ni har klätt er så otroligt fint idag. Tack. Var det bara för min skull? Ja, det tyckte Nyhetsmorgon är ju... Man får bjuda till lite. Ja, man ska ju bjuda till. Det var det vi tänkte. Ja. Nu känner jag mig lite nedklädd plötsligt. Ja, det var också en anledning. Ja. Det var väl huvudsaken. Ska ni ha besökslapparna på här också? Ja, så man vet. Vi kommer inte in annars. Okay. De vägrar att släppa in oss. Nej. Ja. De är väldigt hårda här i TV4. Jag tror att vi ska sno några idéer. Ja, det är väl inte omöjligt. Mm. Vi hittar ju på massa. Vi ligger i framkant här på TV4. Ja. Den här Nyhetsmorgon-parodin nu som vi ska på gång. Ska ni göra en sån? Nej, inte vad vi vet. Nej, kanske. Efter det här. Kanske. Efter det här, den vet man inte ens om man vill se. En nedklädd programledare. Det är förfärligt. Sitter där i lump. Lump och aska. Nu fastnade vi lite grann på det här, men det var ju ganska roligt. Grotesco, återförenas. Mm-hmm. Vadan detta? Har ni saknat varann? Nej, jag tror inte. Alltså, men det är roligt att det har liksom blivit en vinkling på att det är återförening. Men det har alltid varit så att det är lång tid mellan vi gör saker. Och vi försöker göra saker. Vi har kontinuerlig kontakt. Men som i den här långfilmen, det liksom faller ibland på målsnöret. Det är många viljor som ska synkas, och kalendrar inte minst också. Ja, vi har fått ihop almanackarna, det känns härligt. Ja. Vi har faktiskt pratat om det ganska länge, att det vore kul att göra något live. Ja. Och nu stämmer det. Äntligen. Det med alla almanackor. Ja. Varför är det kul att göra något live då? Ja, vår bakgrund, alltså från allra första början, är ju live. Både Per och jag och flera andra i gänget började ju liksom på amatörnivå att köra live. Helt enkelt. Och det är därifrån vår så att säga, humor och konstellation kommer. Så att, Det är back to the roots. Ja, men vad är det som är så roligt med det då? Skillnaden mellan att direktresponsen. Alltså när vi spelar tv-grejerna, så då tar det ju lång tid. Det ska klippas, det ska göras. Nu är det direktresponsen. Så det blir ju roligt. Och sen som sagt att vi inte har gjort det innan, och försöka och pröva några av de här sketcherna. Några som vi har kört innan, och pröva att köra dem live. Det känns ju också spännande. Är ni oroliga för vad ni kommer att få för respons? För det är ju väldigt höga förväntningar på er, det vet ni ju. Ja, det är klart. Jag är alltid orolig. Ja, jag är alltid orolig hela tiden. Jag är orolig, för jag är nervös för det här. Jag är nervös för dig som sitter där borta och hänger vid TV. Nej, men jag får en bild på honom. Ja, men visst är man orolig. Och höga förväntningar är ju... Det är både skoj. Det är skoj när man hör att folk säger åh, vad kul det ska bli. Men sen så finns det ju en baksida av det där. Ja. Det är bättre att komma underifrån. Vad är det här? Nej, men det var riktigt bra faktiskt. Det var riktigt bra. Ja. Det var det. Är det säkert? Ja, det var riktigt bra. Det är där man vill vara. Så att vi tänker, vi sänker förväntningarna i början av föreställningen. Vi slår publiken ur sadeln. Vi inleder ju med ett kammarspel, va? Ja, vi börjar med Öyvind Stenstjerne Stensons klassiker Stackars Koppelman. Som vi vill ju att publiken egentligen ska komma och se en dramatisk pjäs. Ja. Men sen så... Ja. Sen spårar du ur. Och publiken hamnar i dödsrike. De kvävs till döds. Visst är det så? Och hamnar någonstans mellan liv och död. Och där utspelar sig en revy för deras inre. Men intentionen är i alla fall att sätta upp en... Och därav namnet, Nära döden revy. Ja, precis. Jag tyckte det var ett bra ställe att utspela sig. För där kan ju liksom allt hända mellan liv och död. I den här väntrummet. Eller när man ser ljuset. Ja, precis. Ja. Där någonstans kommer en revy. Vi kan väl ta och titta på ett klipp. Vi har ett klipp från era repetitioner faktiskt. Oj. Blir jag nervös. Ja. Det är så jävla tydligt liksom. 4 saftiga mansroller. Nej, men kommer som vanligt. 1,5 kvinnoroll. Du tolka inte min roll åt mig, är du snäll. Din jävla teaterfitta. Nej, men hörni. Sluta bråka nu. Lägg ner den. Nej, men ta bort den där. Sluta, lugna dig. Käften, din jävla beskådis. Äntligen! Ja, men vad in i helvete. Ut från min teatern! Ut från min egen
egen teater! Man undrar lite vad som händer här. Ja, det här partiet är ju... Det här är ju struket. Det här är struket du för. Det här är inte med längre. Det här är ju faktiskt... Det var ju väldigt exklusivt. Ja, det var väldigt exklusivt måste man säga. Detta är... Ja, det här får ni bara se här. Ja, detta var filmat bara för den här. Bara för TV4. Ja, vi vill inte avslöja för mycket av föreställningen. Nej, okej. Men ni bråkar inte på riktigt? Nej. Nu trodde du det? Nej, jag bara undrar. Tack. Ja, men det var bra. Det var ju bra att plocka in det. Ja. Nej, det var lagt. Det var lagt. Var det till och med lite improviserat så där. Men det är lite mer strukturerat än vad det här var, kan man väl säga. Men vi har ett till klipp faktiskt. Nej. Ska vi titta på det då? Det kanske också är det här struket. Jag vet inte. Eller... Ja. Vi kan kolla. Vad spännande. Se på romen, Guds lille fyr. Hej! Varje år när det blir vårt, vi vår lilla kom och går på äventyr. Vi går så länge vägen räcker, och det som får ge oss målet är den oro och den längtan som ju finns i de framöver ett vart vi inom EU-kåsan styr. Ja, är det där med? Ja, detta är med. Ja. Ja, det är med. Detta är med. Det är med. Den sången är med. Det är ju lite intressant, för ni skojar ju lite med romer här. Ja, vi skojar inte mer. Får man skoja om allt? Ja, man får skoja om allt. Vi ska ju inte om romerna. Vi ska ju kanske om våran syn på romer. Snarare med hur man behandlas och liksom, hur de behandlas och så. Så att det är en sketch innan här, och sen så kommer ett sångnummer som... Det är en sketch som heter Romen och Julia, som handlar om ett förhållande mellan en rom och en... Julia. En Julia. Och en Julia, ja. Sådär. Som sen landar i det här sångnumret. Vad tycker ni rent allmänt? Får man skämta om allt? Ja, om man gör det på rätt sätt och man vet varför man gör det. Alltså man inte gör det bara som en... Nu ska jag vara cool och skämta om det här för att det provocerar. Men om du vet och har en angreppspunkt som du kan försvara och motivera varför du gjorde det, så tror jag att du kan skämta om vad som helst. Ja, men det ska väl humor vara också. Mm. Alltså det ska väl vara att man tar tempen lite på samhället. Det ska vara högt och lågt och lite åt alla håll. Så det tycker jag absolut. Det är då det blir roligast. Ja. Mm. Hur skulle ni beskriva grotesk och humorn? För min del, det vi satsar på i början, jag tycker det är en tanke som vi hade när vi började de här programmen, tycker jag, att man inte riktigt vet vad som ska hända. Det tycker jag är en fin intention. Man ska sätta sig och så ska man förhoppningsvis tänka att det här blir roligt. Och sen så kan det ske vad som helst. Ja, det tycker jag är härligt. Det tycker jag är en bra grej. Humor är ju faktiskt väldigt personligt. Ja, verkligen. Ja, hur skiljer sig eran humor? Vad har du för humor, Henrik? Ja, vad jag för humor? Skiljer vår humor? Vad har Henrik för humor? Vi tycker ju ungefär lika, vi har ganska lika... Om vad vi tycker är roligt. Sen så tror jag... Och du får ju slå mig på fingrarna om jag... Du kommer att gilla lite mer när det skenar ut och är lite mycket. Men det gillar jag. Jag gillar när det är, humor tycker jag är mycket. Om det man skrattar åt att man har en som brer oss på huvudet, kan man gott ha 10 som ber oss på huvudet. Ah, okay. Ja, så tycker jag, det tycker more jag är roligt. More is more. Ja, more is absolut more. Ja, men du har ju en attack. More is du har oändligt. Du har ju en attack, en kraft som liksom är så här ur... Jag brukar tala om urhumor. Ja, alltså, det gillar du. Ja, jag gillar urhumor. Alltså det är liksom mer så att det är som en fontän som det bara kommer kul grejer ur. En urhumor. Ja, okay. Alltså man är urrolig. Ja. Man är urrolig. Man är rolig. Det ska vara som att födas, du vet, det ska säga ont och så ska det vara mycket på något sätt i ett. Nej, men du menar att det är roligt när du bara puttrar ur humor hela tiden? Ja, nej, men inte alltså, Per det är inte hela tiden, men det är så när han, om Per bestämmer sig för att vara rolig, så är han rolig i sig. Alltså, som jag tycker de alla stora, nu sitter jag och plussar det här. Ja, det var värt, jag vill höra med det, för jag har inte jag skulle aldrig säga det här fortsätt. Jag skulle aldrig säga det privat. Det är bara för TV. Det går att jag ska framstå i bra dagar. Jag har stått och dissat mig här innan. Du är en underbar människa. Och jag älskar Henrik Dorsin, fantastiskt. Säg det snällt om mig. Men Henrik, där kanske du är då lite mer eftertänksam. Jag vet inte, ja, kanske eftertänksam. Ja, jag kanske sitter mer och klurar liksom. Lite mer i mungipan. Jag skäms lite mer. Jag är lite mer av skam och skuld tyngd, tror jag. det Per, alltså som kuk i hatt som du gjort. Alltså nu sa jag ordet, men det är faktiskt ett nummer som Per har gjort som heter kuk i hatt. Det är liksom extrovert. Det numret skulle nog jag aldrig ha gjort. Nej. För att jag inte skulle vilja klä mig naken och stå liksom med olika hattar framför könet. men det är trevligt.
Ja, men bögarnas fel som Henrik, och den heter så, låten heter så, som du har gjort, och det den heter alltså så, det är så. Men den är med, men det kanske finns någon eftertänksam heter i det på något sätt. Eller vattentid. Åh, herregud. Det här spåret totalt. Och ni har premiär alltså den 15 januari, va? Ja. Ja. Nej, men det är därför totalt. Är det ett körschema? Ja. Nej, men alltså, så 15 januari. Jag ser det snöar, jag ser det snöar. Det var väl roligt. Hurra! Nu kommer vintern, nu kommer vintern. Här sitter hon med läcker ål också. Jag orkar inte. Det här spåret är totalt. Kan jag ta den för bilder på ska du äta mer tulpaner nu? Nej, nej, det var nej. Jag var liksom, jag tyckte den frukostbuffén jag hade varit. Kaffe, är det din kaffe? Kan jag ta ett kort på dig bara? Oh, herregud, 15 januari är det som gäller. Jaha, ja, trevligt. Är det? Vilken tid? Ja. När kan du komma? Ja. 19.30. Nej, 19.00 är det. Va? 19.00, ja, jag kan komma för 19.15. Förstärkt musik på teatern. Oj, efter klockan 10. Men man kan väl säga så att ni har sålt in det ganska bra, hos mig i alla fall. Ja, men vad tydligt. 19.00 började tydligen. Jag kommer inte in på scen för 19.30, men 19.00 börjar Henrik. Det kommer inte bli mer av det här programmet nu, kan jag säga, för mitt körschema har gått åt skogen. 19.00 är förut institutionstid. Ja, jag måste vidare. Ja, det är detta. Det borde ju parodi på det vi ska göra faktiskt. Så sista delen i vår reportageserie En dag på jobbet. Maria Forsblom, hon hänger med intressanta kända svenskar. Och den här gången så är det Tommy Myllymäki som hon är med. Och nu måste jag stoppa situationen här. Tiden, I studion så kan ni bara titta på det här inslaget så länge. Fan vad mysigt. Vilken jul.